Tja! Idag ska vi testa att göra lite unboxing. Häng på! Ho, ho, ho! Den här kom precis på posten idag, så jag tänkte vi kör en liten unboxing helt enkelt. Det roliga är att jag vet faktiskt inte ens vad det är för någonting. Jag har handlat lite för mycket på nätet på senare tid. Men vi kollar. Vad kan det vara? Oh, jag vet vad det är. Jag vet vad det är. Här ska vi se. Det är min nya mikrofon. Oh. Den har jag tänkt ha till precis såna här grejer. Min röde videomikro. Liten skitsmidig mikrofon som jag kan ha till när jag gör sånt här och sätta upp så här ovanför bänken när jag håller på. Vad har vi här då? Oh, vilka kablar. Svinbra. Det gillar vi, men nu vill jag öppna den här. Det finns de som bara sliter upp paket, men jag fixar inte riktigt sånt. Där ska vi se. Och kolla! Sweet! Den är ju superliten. Och håll den. Snäll. Wow! Den måste jag testa. Så vi prövar helt enkelt. Problemet är att nu kommer inte se den. Så vi ska se om vi kan trolla bort den. 3, 2, 1. Så där. Så ser den ut. Och nu snackar jag rakt in. Jag håller bara micken rakt så här och snackar rakt in. Jag vet inte riktigt om den är gjord för exakt det, men nej, jag tycker ljudet verkar schysst än så länge. Nej, kan jag släppa. Ja! En liten unboxing. Jag älskar att köpa nya grejer. Vi får se om det blir mer. Nu står jag och snackar rakt in i min nya röda videomikro. Så här långt är jag nöjd. Förutom att jag inte kan höra vad du hör just nu för att jag står och spelar in. Jag slutar snacka innan jag gör bort mig mer. Ta hand om det.